en racerförare. Ja, men det var Janko som dök upp. Janko, det börjar bli pinsamt det här. Du är ingen riktig racerförare. Du får lösa det. Jag löser. Jag är racerförare idag. Vad ska jag göra? Starta bilen. Okej, då startar vi bilen. Ja. Det är så gott. Det är så gott. Det funkar. Öppna dörren, vi måste ut. Vad är det som händer? Åker med skrivbord. Kör ut. Hej då, håll på draken. Kör ut, utomhus. Utomhus? Ja, jag ser, utomhus. Vilken sida av vägen kör man på? Vänster eller höger om man kör skrivbord? Det är samma som när man kör bil, vänster. Nej, höger. Hur ska du ha det? Höger. Du är säker på det? Ja. Okej, bra. Nu tänker du på att det är trafik här. Det är bilar och grejer. Ja. Så roligt. Ja. Bilar. Kul. Hej. Det är bra. Ja. Det är trevligt. Nu är det ögonställare där. Vadå? Bromsning. Okej. Hej. Hallå där. Ja. Nu tycker jag är lite så. Det är inte lite mycket trafik. Det är inte så mycket trafik? Ja. Okej, då vet jag rätta stället. Bra. Det här. Akta joggarna. Vilka då? Jag ser inga joggar. Jag går upp med ögonen. Var? Ja, där. Jag kör förbi. Ta dem på skrivet. Absolut. Det är en säker skrivbord. Ja, det är det. Stanna bilen! Du måste ut ur bilen! Men sluta nu, Marie! Varför? Stanna bilen! Du luktar ju hur mycket... Nej, det är en till! Vad har du på? Stanna bilen! Ja! Vad var det inte? Eller två? Janko! Vad vackert det var här! Har det försvunnit nu, eller? Ja, det har det. Nej, det har ju inte alls! Jo, det har det, Marcus. Ta in det. Marcus. Ja, vad gör du? Du kan inte åka ifrån mig, Janko! Jo, det kan jag. Janko! Jag känner ingenting. Känner ni något? Nej, luktar inte. Det går det, Marcus. Spring då. Janko! Luktar det? Ja. Men just när vi åker hem. Så här ska man köra. Om man kör skrivbord som en racerförare. Marcus, får jag den där? Släpp natten, nu är det jag som kör skrivbord. Jag kör skrivbord som en racerförare. Sluta, Marcus. Jag ska bara räta upp det här. Det är du som ska lugna ner dig. Sådär, Jakob. Tack för en trevlig åktur med skrivbordet. Tack själv.